Vi erbjuder samhällsvetenskapliga programmet med ekonomisk inriktning och sedan så erbjuder vi naturvetenskapliga programmet med naturvetenskaplig inriktning. Hälsa och idrott är två saker som vi betonar mycket på skolan för Viktor Rydberg också. Vi har aktiva idrottslag, skollag och med det naturligtvis kopplat till ett hälsosamt levande. Här på skolan så har vi engelska i undervisningen i vissa ämnen. Ungefär en tredjedel brukar det vara. Så man kan ha biologi eller samhällskunskap på engelska bland annat. När man söker in hit så har man möjlighet att välja bild, keramik och musik då som estetisk verksamhet. Skolan är ju väldigt studieinriktad och så. Men jag tycker det pushar en väldigt mycket så att man blir väldigt sporrad att plugga och så. Så man får bättre resultat. Jag valde Viktor Rydberg Djursholm eftersom jag kände att jag ville ha en lite mindre skola där alla känner alla. Dessutom vill jag också ha en högre nivå på utbildningen. Lärarna försöker göra sådana saker som är lite mer intressanta och roliga för eleverna. Det kanske är filmklipp, det är powerpoints och det är diskussioner som förs på lektionen hela tiden. Allt för att engagera eleven och göra det så intressant som möjligt. Vi får tillgång till datorer redan från ettan och sedan så baseras då undervisningen mest på det som finns på internet eller dokument vi laddar ner. Vi använder datorerna nästan varje lektion. Jag har haft jättestor nytta av att tidigt på gymnasiet lära mig att samarbeta med människor och även tala inför folk. Och presentera projektarbeten och pitcha idéer som vi fick göra där med vår affärsplan. Inför både lärare, elever och professionella människor inom näringslivet. Det är jättenyttigt. Vill man gå på en riktigt bra skola med schyssta och bra människor och riktigt bra undervisning så skulle jag välja Viktor Rydberg. Då kommer man ha tre jätteroliga år. Det är alltid så inspirerande och roligt att lära sig nytt. Och det var det vi ville ta fasta på, skapa en skola där man tar vara på lusten att lära. Vi bestämde oss för att ha musikal redan från första året. Det enar alla skolorna och de olika programmen. Man utvecklas ju som person under de här åren. Så att man vill inte bara plugga, man vill testa nya uttryckssätt. Och därför anser vi att konst och vetenskap hör ihop. Och just det här att man jobbar med båda hjärnhalvorna tror vi är väldigt roligt. Man utvecklar hela människan. Skolan bygger på stort förtroende mellan elever och lärare. Med gemenskap och trivsel. Och att man mår bra så gör man också bättre från sig i ämnena. Så det är en bärande tanke vi har. Vi skapar en god miljö, trivsam miljö och då går det också bra. Då presterar man bättre, då känner man sig trygg, då känner man sig hemma.